älskar när man försöker wallclimb och det inte går wallclimb. För att karaktären tyckte att det går inte. Vår Tracer äger. Har vi en fucking proffs Tracer eller? Ja. Varför har vi proffs? Vi skulle ju möta på proffs förut, nu har vi bara proffs på laget. Onödigt. Jag kan bara sitta och chilla till någonting. Det är nice. Nu har vi kört hårt här. Varför vålar de inte? Bra mål. Nej, så det är så! Vänta, va? Vart de kört väl ens? Vad fuck var det där, William? Jag vet inte vad det där var. Alltså, det är kanske kan få en stor EMP. Let's go. Ja. William on suicide watch. Fick jag såg en röv i kisset, men det var bara en kiss i röven. Är du upphetsad? Jag tycker bara synd att inte vi fick Evol på laget så vi kunde vinna. Det var fan synd. Han är på mycket synd, eller impact. Evoling now. Jag tror man använder lite ultis där. En eller två, typ tror fem. De använder Grab, May, McCree och Nano. Fyra stycken. Fan, bara runka just nu alltså. What? Size to king det där alltså. William. Jävlar, jag blev ägd. Jag blev så ägd. Holy shit, dude. Jag done slightly goofed, skulle jag vilja påstå. Två korvfingrar var det i samma sekvens. Det är inte en. Det är fan dubbelt så mycket än. Oj, oj, den är jag ledsen över. Nice! Det är en new guy spelar man. Nej, C9. Båten. C9. Tobias sitter på B. Bob! Bobbar de? Ja, de sitter och spelar Bob. Det är nästan. De har en Winston ovanför oss. Kan inte folk skjuta på en apa som har ett i liv? Du är inne och vevar allt. Det var tre bakom mig när jag gick fram. Sen... Jo, men det var en apa i bakvakten. Som tydligen tog evigheter att döda. Ja, Winston ovanför oss igen. Det var ju typ lika bra Nano som jag fick.
Kan vi bara EMP här och åka? Bara till höger. Hej, vi behöver börja EMP så gick det OK. Nice. Kolla, allt man behöver göra är att förvänta dem från att kunna spela spelet så kan man själv spela spelet. Det är skitbra. Ja, man får, nu fattar man jag varför. Om man lägger nulltis så att deras skärmar så här, blir svarta, då kan man vinna. Ja, men det är nu att det har tagit så lång tid för mig att fatta det. Det är därför alla spelar Ghost, för man preventar ju bara alla andra från att spela spelet. Precis. Du ser, man måste ha big brain för att inte bara spela Ghost, för att spela Ghost och komma på det. Det är fan, usch. Jag är fan knappt nog i stor hjärna för att komma på det. Fattar du hur stor hjärna jag måste ha för att fucking spela det också? Det är ju fan double trouble. Oh, dubbel trubbel. Kanske ska picka Hanson. Ja, picking Hanson här. Shimada Brothers. Älskar Shimada Brothers. Det är nog Anders Cell också. Jag beror på att tilta folk att de inte spelar spelet. Vad tycker de om att jag inte ens visste vem det var innan han tog den stenort i röven? Det var nice. Det är då man vet att de har tagit den mängder av pluppar in the short. Ska vi spela WoW med båten? Ja. Nice. Så länge kungen är med och spelar också. Ja. Skulle aldrig spela WoW med båten utan kungen om vi säger så. Jesus. Hur det går? Det går att ta den i röven just nu. Jag skulle nästan vilja spela Plupper, fast problemet är att han är så jävla sämst på den här banan. Fuck it alltså. Fram med Plupper om du vill. Nej, han är inte sämst, det är bara det han kan vara bättre. Du är helt ensam lite. Jag vet inte vart alla håller hus i vårt lag om jag ska vara helt ärlig. Mitt bajs igen. Någonting jag vill så är att vårt lag W är lite. Anna som dog så att... Men han får ju fan att dö då. Just don't die, eller? Forehead. Jag är så jävla död. Jag skulle ha dött för 100 veckor sedan. Och en jävla väg av Evol. Vilken jävla lirare. Ajajaj. Jag vet inte, som sagt, känns bara som att det inte finns några W-are. Doubleverse. Vårt lag är ju literally nowhere to be seen. That's true. Pluppar är inte bra på denna bana, jag vet. Men mot det vi spelar är det bra. Så det tar ut varandra. Pluppar är alltid bra. För man pluppar.
Det stämmer, upp till en viss del. Kan man ha en? Nej, jättedålig. Jag har en giss. Gissa. Jag står redo i en giss flankläge. Aj, aj, aj. Får du döda alla om du ska göra något. Jag får in dem med din giss. Det räcker inte. Du måste tvinga dem att äta den. Oui. Oui. Fan gör. Jag läser danska. Skjuter dem på min turret. Han har gett inte ett liv. Varför så en fit McCree där bak? Fucking ora. Alltså vårt lag är ju fucking bajs. De är tunga kan man säga. De är inte tunga, de är bajs. Jag tar fram SD rockar men det är lugnt. Snurra för i helvete! Snurra! Snurra! Drygen! Snurra! Jag snurrade. Snurra mer! Snurra! Jag var fram pushat så jag var inte fick in. Jag såg det tog stopp i stjärten lite nu och då bonkade i. Bonk. Oj, oj. Mutt. Han heter ju rank 1. Ser inte ut att vara så jävla mycket rank 1. Ja, yeah, I'm playing like Evil. Jävlar, det var ett jävla bra shot fired så det fanns inte. Heja, heja, heja. Det gäller att ha roligt när vi spelar. Jag ska dra fram en med Desi rockar men. Ja. Kör den här. Ja, men då kan jag sa du vi ska skjuta på apor. Ja. Då så. Leta upp apjäveln. Jävlar, ska vi leta apor. Tror vi hittar några apor? De har inga apor. What? Då vill jag byta. Japp, japp. Ja, ja. Vad dör alla mot? Dör i röven. Det går ju bra i alla fall. Asså. Kom, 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 kom,
vet inte vad de gjorde, halva deras lag skulle... De bara... Jag vet inte, har de tunnel vision på mig eller? Jag vet inte vad som händer. Inte halvt, men de har en chatter nu, vi kommer förlora. Ja, men jag har en blade som jag kan lägga och sen få sex ultis på mig och sen vinner ni istället. Nice. Jag tänkte... Ja. Säg någon gång jag inte har fått sex ultis på mig. Jag är Grav Dragon, så jag tror inte att jag behöver lägga. Eller så kanske jag bara går tidigt. Jaha, den. Jag behöver hjälp på kuken. Rappar han låg. Oh, jag suger, men det är okej. Okay. Frågan var vem som gjorde sämst ulti, var Zarya eller jag, och jag tror fan det var Zaryan. Ja, jag fattar inte vad som hände. Jag fick tre ultis på mig, så vart allting färdigt och så bara pinnade och så kom det folk. Så... Alltså om du tänker, det måste ju vara jävligt mycket bättre att vara färgblind. Då slipper du ju alla skitfärger, då är bara en skitfärg. Ja, faktiskt. Jävlar vad svart. Nu är det en apa här, han är låg. Jag blir boopad, kan inte röra mig. Rappar den. Jag blir det igen, hej hej. Nice. Ska dricka lite kaffe. Oj, jag råkade ulta. Är det båtens korvfingrar på faktiskt besök? Nej, det är okej. Okay. Jag gjorde några värre korvfingrar, så det är okej. Okay. Så alltså, fan träffar man den där skoterrapparen? Det här kan vara tufft. Ja, jag kan literally inte göra någonting. En C9 eller vann vi? C9 måste det ha varit. Kändes lite så också. Jag vet inte vad planen är. Ja. Är det sitta och runka? Ja, men då så. Dragon one, spawn door. Grave the other. He had combo! Ledsen gube. Nu, trugan. Nu är det officiella. Dubbluru, trabbluru. Tar vi den i röven nu är på otur. He told me save it for combo. Ja. Jag skulle också göra det. Skulle bara kasta min jävla duo under bussen. Ja, men du sa ju för fan att jag skulle suga röv. Ja, men jag sög inte röv. Nej, men du sa det. Har du sagt det att du sa det? Jag vet inte vad jag vill ha för covering fire blooper. Tror jag bara kör en sån här mot en tracer. Egentligen skulle ha stått high ground. Fan, jag får så... Jag hatar sånt här. Jag bara... Var det beslutsångest? Ja. Och det är för sent också. Om jag har varit tidigt så kan jag, så spelar det ju ingen roll. Då kan jag bara göra vad jag vill ändå. Men när man får det för sent, då får man ju bara fan make do med vad man fan har misslyckats med. Apan ska dö. Nice.
Den apan försökte vara sneaky kan jag säga dig. Wow. Man tracer på högersidan. Står bara aidsar sig. God. My lord. Var just tvungen att reloada pluppen eller hade redan börjat? Det oh, nej, de skulle picka farmers just in i pepperboy. Nej. McCree som inte kommer kunna hitta något. Ja, on the flank. Literal on the flank. Halva deras lag står och tittar på mig. Fara ovanför pilon. Ovanför kyrkan. Dog sönder. Jag gillar hur jag går bakom dem. Deras tracer står i deras backline. Deras Rhine ställs och sköldar bakåt. Och vem fan var det? Deras fara börjar bara våldspamma mot mig. Det är fan nice. Ja, jag går väl upp på ny flank. Jag vet inte om jag är inne. Åh, oh, fara. Lade mig. Jag drar in honom i gissen. Jag har bara sprungit runt. Jag sprang runt och roterade om, runt halva banan och fick tre elims utan att göra något. Trugarn! Värjer i rockärven! Ja! Trugarn! Ja! Trugan, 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 trugan. Där är jag med batongen. Du och jag mot världen. Där är jag. Wow. Kutta ra, kutta ra, kutta ra, kutta ra. Kutta ju då. Där är du. Damage block. Trugan! Ja! Och en lootbox! Ja! En lootbox! Oh. En legendary! Nice! Legendary diva skaven till sten, det ser som bajs! Då kör vi en till! Vad kul vi har, Trugan! Ja!